Yes, we are back. Ni är tillbaka. Ni har längtat. Ja, vi vet ju att det här är ju höjdpunkten på hela Skövde Saints YouTube-kanal. Ja, det är ju egentligen våran och matcherna är bara en subkanal, men så är det. Matcherna får ni som bonus. Ja, ja. Mm. Vi står här i Arboga och är på väg till Enköping. Mm, det här är ju det vanliga stoppet, eller vad säger du, Priya? Ja. Nej, hon vill inte vara med. Nej. Här är ju en klassiska, måste ha en kaffe, gärna en bulle, ja, sen precis. Kan man köra. En hel bulle är bra att ladda upp med på morgonen. Ja. Ja. Annars, vädret ser bra ut, det är kanonväder, så jag lär väl bränna sönder mig idag antagligen. Det är att vara ledsen över, nej, det ska bli skönt med lite värme. Vad tror vi om matcherna idag då? Jag tror det kommer bli två riktigt spännande matcher. Både vi och Enköping vi är riktigt vassa. Vi kan vara ruskigt vassa på vissa dagar. Ja. Så det kan gå åt vilket håll idag tror jag. Ja, precis. Det blir spännande att se vem som drar det längsta strået. Vad tror coachen om matchen? Jajamän. Vad säger du? Inställs såklart. Yes. Ja, det är bra. Det känns bra. Ja. Ja, vi återkommer om en stund igen. Det gör vi. Hej. Hej.